Han tar han ut mot hans vänster. Ska vi se hörna? Ja, Tröjdagen. Det måste bli straff. Straff och gult kort. Det är straff och gult kort på Jakob Olsson. Det här är en, vi ser att en dragning uppåt axeln. Ja, men alltså han drar i hela axeln. Det är inte bara tröjan utan det är axeln. Han tappar ju balansen på så sätt. Så att, ja, det såg väldigt misstänkt. Kolla här. Till straff. Där har vi den. Där. Ja, som gör förstås att Anders Wikström tappar balansen ordentligt. Ja. Och då är det straff och då är det väl oremoläge. Så är det. Ja, jag tycker att det är straff. Förstör ju balansen, han är på väg framåt. Hamnar i ett läge nu där han kan fortfarande nå bollen med helt annan balans. Han hamnar på hälarna. Nu ska vi se straffen. Johan Oremo har aldrig spelat kval. Han var i Djurgården en gång, men då var han skadad och Djurgården kvalade. Nu är det Oremo mot Horvat i matchminut 18. Kvitteringsläge för Gävle. Oremo, det är så lätt, det är så enkelt och som du säger, så kyligt. 1-1. Ja, väldigt kyligt gjort av Oremo. Ja, så där gör en kille som har känsla för mål. Det är lätt att man förirrar sig, går gärna på kraft. Här kändes som att han hade kontroll hela vägen. Och det är en spelare också som är väldigt formstark. Ja. Men titta, jag tycker Horvat går lite tidigt här. Det känns som att man tittar lite, lägger lugnt, lägger andra hörnet. Bara väntar ut målvakten. Och då fick du rätt. Det blev ett mål till. Det kanske kommer fler. Kvalmatch nummer ett. Oj, oj, oj. Dio Williams. Ja, där får Petter Björlund se upp.